Ciclo Firenol qui, servi O, bien. Visca de Rivera, servi I elicame. E, o poi til 0,5x. So, I prim poden ar 0,5. E, o poi til 0,5x. D, I elicame. 3. E, o poi, no come refire. Fira x, per i prim poden ar 3 multiplicare me fira multiplicare me i o petil fira x en lit men har. Per i prim lika me 12 i o petil fira x. Ser sia. I lika me 6 i o petil negativ 0,5 x, hoppas jag vet det så. Ja, det var så små och jag har lite problem med ögonen. Så 6 multiplicerar man negativ 0,5 x. Nej, alla varifrån kommer den där x? 0,5 bara. Och sen e upphöjt till negativ 0,5 x. Då har vi hälften av det 6 är 3, men det är negativ så 3. Negativ 3 i upphöjt till negativ 0,5 x. D. Ser D. Så I är lika med 5. I upphöjt till 0,3 x. Så har vi I prim är lika med 5 multiplicerar med 0,3. I upphöjt till 0,3 x. Så har vi 1,5 e upphöjt till 0,3 x.